I onsdagens Aktuellt tog för första gången sedan valet regeringen debatten med Sverigedemokraterna om invandrarpolitiken. Ett tufft uppdrag för den nya integrationsministern. Det viktiga för mig är att ta en diskussion om hur vi ser till att människor som flyr eller invandrar till Sverige snabbt kan komma i arbete och lära sig det svenska språket. Samtidigt som vi står upp för att Sverige ska vara ett öppet och tolerant samhälle. Jag tycker nog vi har ägnat lite för mycket tid de senaste veckorna att prata om Sverigedemokraterna. Min och regeringens uppgift är att tala om hur vi ska lösa integrationsutmaningen. Är det inte viktigt att ta den här diskussionen om Sverigedemokraterna även om du tycker att vi inte ska fokusera på den? Är det ändå inte viktigt att göra det? Det är enormt viktigt att diskutera samhällsproblem och att ett oppositionsparti i riksdagen som Sverigedemokraterna verkligen tar debatten och kritiserar oss. Det kommer vara naturligt, men jag kommer försöka fokusera mer på vad regeringen vill göra, vad jag vill göra, snarare än att sätta etiketter eller diskutera andra partier. Du pratar just om att det du och ni vill göra en omläggning av invandrarpolitiken. Kan du berätta mer? Vi ska vara ett öppet och tolerant samhälle och vi ska ta integrationsutmaningen på allvar. I december i år så görs den största integrationspolitiska reformen på 25 år i Sverige. Tidigare så var man i första hand, för man kom som flykting, hänvisad till socialtjänsten. Nu är det Arbetsförmedlingen som ska fokusera på att man ska komma i jobb. Vi lägger om det så att man ska ställa frågan, inte i första hand vad vill du ha hjälp med eller vilket bidrag ska du ha, utan vad kan du bidra med? Och vi lägger också om svenskundervisningen för invandrare så att människor snabbare ska kunna lära sig svenska språket. Det är huvudutmaningar att ägna sig åt de närmaste åren. Och den reformen kommer vara en kärna i att göra integrationspolitiken riktigt framgångsrik. Ny integrationsminister, ganska tuff uppgift när det sker samtidigt som Sverigedemokraterna kommer in i riksdagen. Ja, men också enormt spännande i den meningen att jag tror ju på de svenska värdena om öppenhet och tolerans, så att vi ska vårda dem. Och jag är ju övertygad om att ska Sverige vara framgångsrikt framöver så handlar det om att stå upp för en tradition av solidaritet, öppenhet och där vi faktiskt ser till att ha en rörlighet över gränserna. Det gör oss rikare. Det var en väldigt kort debatt på 6-7 minuter och man får inte så mycket sagt tyvärr. Men vi drog väl ändå upp huvudlinjerna för vårt respektive partis politik. Att Erik Ullenhag vill fortsätta på den inslagna borgerliga vägen med att subventionera invandrares löner. Och vi ska ha ekonomiska frizoner, invandrartäta områden och liknande. Och för att invandrare ska ha jobb, som det heter. Och jag menar att man måste först inse grundproblematiken i det att invandringen har varit alldeles för stor. Och så länge den fortsätter att vara för stor så spelar det ingen roll egentligen vilken integrationspolitik vi för. För det kommer aldrig kunna reda upp den här situationen i alla fall. Var det en för kort i tidsmässigt i den här debatten? Jag tror att vi kommer att få tillfälle där vi har längre debatter, inte minst i riksdagen så småningom. Så att det här var väl en ganska lagom uppvärmning ändå. Vad mer hade du velat få sagt idag? Nej, men man vill alltid gå djupare, känner jag ändå. Både vad gäller invandringsproblematiken och den integrationsproblematik som finns och det enorma utanförskap som regeringens och de rödgrönas politik har skapat. Och det är klart att man behöver mer än 6-7 minuter för att gå på djupet med det där. Men det här var en ganska lagom uppvärmning. Erik Ullenhag pratar om en omläggning av invandrarpolitiken. Det höll du inte med om att det var, eller där var du inte med på det tåget? Det är ingen omläggning utan det är en ytterligare förstärkning av samma politik som man har fört i 15-20 år. Och som bygger på en problematik som har skapats, inte därför att vi har valt att ha den här problematiken utan därför att vi har haft en för stor invandring. Och det är det som är själva grunden till att vi överhuvudtaget behöver en integrationspolitik. Jag menar att det är dags att verkligen göra en omläggning och börja ställa krav på de invandrare som har kommit, att det är de som ska anpassa sig till det svenska samhället, betona deras personliga ansvar för den anpassningen, för deras möjlighet att bli en del av det svenska samhället.